Sylt. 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 Svart. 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 Får. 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 Tjock. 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 Häst. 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 Vänta. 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 Peppar. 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 Flyga. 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 Gaffel. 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 Sväng. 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 Sylt. Sylt. Svart. Svart. Får. Får. Tjock. Tjock. Häst. Häst. Vänta. Vänta. Peppar. Peppar. Flyga. Flyga. Gaffel. Gaffel. Sväng. Sväng. Bra. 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 Måla. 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 Kläder. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Arbete. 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 Målning. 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 Punkt. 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 Av. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Billig. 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 Bra. Bra. Måla. Måla. Kläder. Kläder. Baka. Baka. Arbete. Arbete. Målning. Målning. Punkt. Punkt. Av. Av. Koka upp. Koka upp. Billig. Billig. Steka. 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 Anka. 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 Avsluta. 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 Säga. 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 Stor. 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 Klassrum. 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 Häftigt. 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 Kök. Kök.
Kök. Kök. Se. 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 Inbjudan. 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 Steka. Steka. Anka. Anka. Avsluta. Avsluta. Säga. Säga. Stor. Stor. Klassrum. Klassrum. Häftigt. Häftigt. Kök. Kök. Se. Se. Inbjudan. Inbjudan. Bära. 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 Valp. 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 Dålig. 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 Kontrollera. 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 Ringa. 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 Tandläkare. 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 Öra. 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 Brun. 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 Cykel. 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 Gå. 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 Bära. Bära. Valp. Valp. Dålig.
Dålig. Kontrollera. Kontrollera. Ringa. Ringa. Tandläkare. Tandläkare. Öra. Öra. Brun. Brun. Cykel. Cykel. Gå. Gå. Fotboll. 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 Resten. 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 Tallrik. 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 Dansa. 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 Fisk. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Rör. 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 Kjol. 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 Familj. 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 Håll. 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 Fotboll. Fotboll. Resten. Resten. Tallrik. Tallrik. Dansa. Dansa. Fisk. Fisk. Ha på sig. Ha på sig. Rör. Rör. Kjol. Kjol. Familj. Familj. Håll. Håll.
Frukost. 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 Följ. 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 Hund. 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 Mormor. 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 Växla. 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 Öppna. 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 Kropp. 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 Salt. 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 Linjal. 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 Leende. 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 Frukost. Frukost. Följ. Följ. Hund. Hund. Mormor. Mormor. Växla. Växla. Öppna. Öppna. Kropp. Kropp. Salt. Salt. Linjal. Linjal. Leende. Leende. Armbåge. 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 Skjorta. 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 Bära. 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 Dra. Dra. Dra.
dra dotter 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 farbror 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över falla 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 vår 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 träffa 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 armbåge armbåge skjorta skjorta bära bära dra dra dotter dotter farbror farbror tvärs över tvärs över falla falla vår vår träffa träffa stol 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 väder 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 brorsan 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 komma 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 varm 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 torr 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 nacke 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 penna penna
Penna. Penna. Klocka. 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 Fråga. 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 Stol. Stol. Väder. Väder. Brorsan. Brorsan. Komma. Komma. Varm. Varm. Torr. Torr. Nacke. Nacke. Penna. Penna. Klocka. Klocka. Fråga. Fråga. Arm. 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 Göra. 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 Tvätta. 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 Mus. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Anteckningsbok. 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 Post. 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 Höger. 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 Sälja. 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 Äta. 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 Arm. Arm. Göra. Göra. Tvätta.
Tvätta. Mus. Mus. Känna till. Känna till. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Post. Post. Höger. Höger. Sälja. Sälja. Äta. Äta. Dun. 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 Promenad. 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 Blåsa. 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 Lejon. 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 Sjuk. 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 Känsla. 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 Dyr. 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 Tå. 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 Trevlig. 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 Orm. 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 Dun. Dun. Promenad. Promenad. Blåsa. Blåsa. Lejon. Lejon. Sjuk. Sjuk. Känsla. Känsla. Dyr. Dyr. Tå. Tå. Trevlig. Trevlig. Orm. Orm.
Hoppas. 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 Skriva. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Skära. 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 Tala. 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 Sluta. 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 Jobb. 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 Väska. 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 Skön. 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 Suddgummi. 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 Hoppas. Hoppas. Skriva. Skriva. Ring upp. Ring upp. Skära. Skära. Tala. Tala. Sluta. Sluta. Jobb. Jobb. Väska. Väska. Skön. Skön. Suddgummi. Suddgummi. Skratt. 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 Sax. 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 Värma. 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 Myra. Myra. Myra.
myra, knä, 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 blomma, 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 hata, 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 gammal, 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 ha, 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 ägg, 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 skratt, skratt, sax, sax, värma, värma, myra, myra, knä, knä, blomma, blomma, hata, hata, gammal, gammal, ha, ha, ägg, ägg, mor, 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 mjölk, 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 lång, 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 sätta, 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 hård, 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 låna, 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 runt, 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 jacka, jacka,
Jacka. Jacka. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Besök. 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 Mor. Mor. Mjölk. Mjölk. Lång. Lång. Sätta. Sätta. Hård. Hård. Låna. Låna. Runt. Runt. Jacka. Jacka. Ha kvar. Ha kvar. Besök. Besök. Katt. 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 Hög. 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 I. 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 Behöver. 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 Lätt. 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 Öga. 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 Potatis. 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 Godis. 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 Golv. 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 Hacka. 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 Katt. Katt. Hög. Hög. I.
behöver behöver lätt lätt öga öga potatis potatis godis godis golv golv hacka hacka vatten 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 svår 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 ledsen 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 flytta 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 känna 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 tryck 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 byxor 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig bok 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 vatten vatten svår svår ledsen ledsen flytta flytta känna känna tryck tryck byxor byxor använda sig av använda sig av skaffa sig skaffa sig bok bok döda
Döda. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Strumpor. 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 Gryta. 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 Snabb. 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 Vän. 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 Nötkött. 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 Ris. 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 Spela. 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 Smutsig. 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 Döda. Döda. Njut av. Njut av. Strumpor. Strumpor. Gryta. Gryta. Snabb. Snabb. Vän. Vän. Nötkött. Nötkött. Ris. Ris. Spela. Spela. Smutsig. Smutsig. Både. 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 Igen. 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 Polis. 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 Betala. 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 Betala.
Start. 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 Lilla. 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 Läsa. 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 Törstig. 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 Stänga. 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 Rena. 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 Både. Både. Igen. Igen. Polis. Polis. Betala. Betala. Start. Start. Lilla. Lilla. Läsa. Läsa. Törstig. Törstig. Stänga. Stänga. Rena. Rena. Stark. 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 Låg. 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 Skrika. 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 Simma. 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 Fånga. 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 Snabbt. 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 När. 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 Ansikte. Ansikte. Ansikte.
ansikte, kör, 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 borsta, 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 stark, stark, låg, låg, skrika, skrika, simma, simma, fånga, fånga, snabbt, snabbt, när, när, ansikte, ansikte, kör, kör, borsta, borsta, lektion, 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 köpa, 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 tand, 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 lärare, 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 nu, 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 hoppa, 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 fylla, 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 närvarande, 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 gråta, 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 lim, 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 lektion, lektion, köpa, köpa, tand, tand,
Lärare. Lärare. Nu. Nu. Hoppa. Hoppa. Fylla. Fylla. Närvarande. Närvarande. Gråta. Gråta. Lim. Lim. Bröst. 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 Ensam. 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 Ge. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. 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 Fläsk. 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 Tärningar. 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 Ful. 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 Våt. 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 Blå. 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 Bröst. Bröst. Ensam. Ensam. Ge. Ge. Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. Beröm. Fläsk. Fläsk. Tärningar. Tärningar. Ful. Ful. Våt. Våt. Blå. Blå. Kolla på.
Kolla på. Kolla på. Kolla på. Plocka. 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 Elefant. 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 Svag. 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 Kanske. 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 Gris. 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 Långsam. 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 Fröken. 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 Ben. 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 Caps. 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 Kolla på. Kolla på. Plocka. Plocka. Elefant. Elefant. Svag. Svag. Kanske. Kanske. Gris. Gris. Långsam. Långsam. Fröken. Fröken. Ben. Ben. Caps. Caps. Börja. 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 Ljuv. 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 Oroa. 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 Tillbaka. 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 Tillbaka.
Mage. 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 Lycklig. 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 Björn. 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 Bra. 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 Get. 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 Kort. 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 Börja. Börja. Ljuv. Ljuv. Oroa. Oroa. Tillbaka. Tillbaka. Mage. Mage. Lycklig. Lycklig. Björn. Björn. Bra. Bra. Get. Get. Kort. Kort. Kall. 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 Söt. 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 Grå. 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 Slips. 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 Dryck. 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 Ut. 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 Hatt. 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 Mycket. Mycket. Mycket.
Mycket. Rik. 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 Djur. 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 Kall. Kall. Söt. Söt. Grå. Grå. Slips. Slips. Dryck. Dryck. Ut. Ut. Hatt. Hatt. Mycket. Mycket. Rik. Rik. Djur. Djur. Ner. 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 Kock. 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 Skicka. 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 Skrivbord. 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 Uppsättning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Farfar. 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 Färg. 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 Kärlek. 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 Dröm. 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 Ner. Ner. Kock. Kock. Skicka. Skicka.
Skrivbord. Skrivbord. Uppsättning. Uppsättning. Tycka om. Tycka om. Farfar. Farfar. Färg. Färg. Kärlek. Kärlek. Dröm. Dröm. Axel. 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 Vita. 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 Tacka. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Middag. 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 Sjunga. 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 Mun. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Förstå. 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 Anlända. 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 Axel. Axel. Vita. Vita. Tacka. Tacka. Ha sönder. Ha sönder. Middag. Middag. Sjunga. Sjunga. Mun. Mun. Lära sig. Lära sig. Förstå. Förstå. Anlända. Anlända. Ung.
Ung. Ung. Ung. Tumme. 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 Räkna. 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 Bröd. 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 Grön. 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 Efter. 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 Leva. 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 Små. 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 Bakåt. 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 Passera. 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 Ung. Ung. Tumme. Tumme. Räkna. Räkna. Bröd. Bröd. Grön. Grön. Efter. Efter. Leva. Leva. Små. Små. Bakåt. Bakåt. Passera. Passera. Tror. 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 Tå. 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 Baseball. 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 Go. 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 Go.
Prova. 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 Hitta. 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 Fot. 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 Smörgås. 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 Lyssna. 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 Springa. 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 Tror. Tror. Tå. Tå. Baseball. Baseball. Go. Go. Prova. Prova. Hitta. Hitta. Fot. Fot. Smörgås. Smörgås. Lyssna. Lyssna. Springa. Springa. Säker. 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 Volleyboll. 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 Vilja. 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 Växa. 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 Socker. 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 Näsa. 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 Runda. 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 Röd. Röd. Röd.
Röd. Sova. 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 Moster. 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 Säker. Säker. Volleyboll. Volleyboll. Vilja. Vilja. Växa. Växa. Socker. Socker. Näsa. Näsa. Runda. Runda. Röd. Röd. Sova. Sova. Moster. Moster. Gul. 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 Dö. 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 Arg. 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 Frånvarande. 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 Fattig. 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 Kyckling. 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 Aldrig. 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 Sitta. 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 Bakom. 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 Blåsigt. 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 Gul. Gul. Dö. Dö. Arg. Arg.
Frånvarande. Frånvarande. Fattig. Fattig. Kyckling. Kyckling. Aldrig. Aldrig. Sitta. Sitta. Bakom. Bakom. Blåsigt. Blåsigt. Hjälp. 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 På. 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 Studerande. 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 Tidigt. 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 Studie. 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 Prata. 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 Mat. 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 Hungrig. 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 Stövlar. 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 Vegetabiliska. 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 Hjälp. Hjälp. På. På. Studerande. Studerande. Tidigt. Tidigt. Studie. Studie. Prata. Prata. Mat. Mat. Hungrig. Hungrig. Stövlar. Stövlar. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stå.
stå, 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 lära, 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 lära. Kniv, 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 läkare, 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 läkare. Förlåt. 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 Kanin. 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 Ursäkt. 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 Dörr. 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 Sjuksköterska, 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 sjuksköterska. Sur, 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 sur. Stå. Stå. Lära. Lära. Kniv. Kniv. Läkare. Läkare. Förlåt. Förlåt. Kanin. Kanin. Ursäkt. Ursäkt. Dörr. Dörr. Sjuksköterska, sjuksköterska, sur, sur,